Ja, jag tänkte att vi skulle ta en provtur i vår 404 hästars V60. Ni har säkert sett klippet på Youtube, eller klippen, det är 2 stycken klipp. Så nu, det är torrt, det är nästan lite vår i luften, eller vad säger du Henrik? Ja, nu är det riktigt fint när man suger på att ge sig ut på vägarna verkligen. Ja, så du har åkt i den här innan och provkört den och 318 hästar var det då, steg 3 då. Jajamän. Nu är det Henrik, nu är det 400 hästar i den här. Ja, det låter häftigt. Ja, det kändes som att den låg på max när jag åkte den tidigare, men ja, det ska bli spännande. Ska jag visa lite grann vad vi har gjort sedan dess? Där är lite små grejer som vi har gjort sådär. Man ser ju nästan inte så mycket, men jag kan ändå visa dig under huven. Vi har gjort ett nytt Optiflow. Ett gigantiskt stort luftfilter. Här har vi luft för, ja det är dimensionerat för 700 hästkrafter. Så att här finns luft så det räcker och blir över. Detta kommer vi till att ta fram också så att det kommer att bli tillgängligt på vår hemsida. Så det är riktigt kul. Sen i övrigt ser man ingenting. Här har det bytt givare, turbo och grejer sådär. Men det är bara luftfiltret som man ser. Mm. Så här har vi gjort lite mer jämförelse med 318 hästar. Ja, precis. 318 var förhållandevis få ingrepp. Ja, så mycket. Det var bara lite små grejer sådär. Men här har vi stretchat oss lite extra. Ska vi se vad du har gjort på utsidan? Kolfiber. Ja, schysst. Det gillar vi ju. Ja, verkligen. Det är alltid kul. Ja. Bromsar. Nu har vi uppdaterat riktigt här. 360 mm bromsskivor. Brembo-grejer. Brembo bromsok också. 6 kolvs. Riktigt rejäla grejer. Öhlins ställbara stötdämpare och ställbara fjädrar. Så man ser ingenting av det här, men du kommer till märka det, Henrik. Okay. Här har vi EBC bromsskivor. EBC bromsbelägg. Riktiga grejer. Lite bättre än original. Ja, det är gröna belägg där. Det är någon skillnad på dem, va? Det är tufft med grönt. Det är tufft med grönt. Precis som det finns lite olika modeller. Det finns på vår hemsida. Det finns beroende på vilket behov man har då. Ja, okay. Så gå in där och kolla. Avgassystem. BSR Sportflow. Här har vi stoppat dit kolfiber. Kolfiber igen, Henrik. Ja, såklart. Ja, men det gillar vi ju. 3 tums. Rostfritt. Utan ljuddämpare. Så ja, men det låter inte så farligt ändå. Om du står bara kvar där med mikrofonen så kan jag starta, så kan du höra hur det låter. Ja, absolut. Helt okej, va? Ja, det var ett väldigt så dolt, skönt murrande ljud. Jag hade förväntat mig att det skulle låta betydligt mer utan ljuddämpning. Alltså det här ljudet från den här 5:an, alltså det är ju helt grymt. Och få höra det från en diesel, det trodde man ju inte var sant liksom. Nej, man är van vid det här klassiska traktorljudet, lite mer så. Ja, precis. Men du Henrik, nu är det dags. Nu ska vi åka. Ja. Så hoppa in. Yes. Ja, du får ta det lugnt för jag har en tendens att bli åksjuk. Jag kan inte lova någonting. Är du beredd eller? Det tror jag inte, men vi får göra ett försök. Säkerhetsbälte. Ja, det är så tajt det kan bli nu. Ja, det är bra. Ja, men vi kör en sväng bortåt där. Här är det fritt från trafik och så testar vi lite. Ja. Man känner man av i alla fall. Man känner att det har hänt någonting, om man säger så. Ja, verkligen. Man märker rätt så stor skillnad jämfört med 300 hästar, eller hur? Ja. Och bra bromsare. Det var verkligen. Det var Brembo, sa du, eller?
Här känner du det, Henrik. Ja, Det blir ju lite... Den är ju rätt så... Inte det minsta lilla att den slog igenom eller någonting där. Så nu är det lite nytt oljegrus här, men det gör ju bara det mer spännande. det är roligare, ja. Men den ligger ju bra på vägen med, så det märks ju Öhlins-grejerna och det tycker jag. Ja, alltså den är ju, det är ju speciellt avstämt här. Nu har vi ju Niklas Jönsson, vår chassikille, han har ju justerat på det här. Ja. Så han har ju justerat massa STCC-bilar och så vidare och då fick han förtroendet att ta denna också. Men visst gick den bra? Ja, verkligen. Drag, alltså jag tyckte ju 318 hästar var riktigt bra drag i, men det här är ju något helt annat. 100 hästar till, man märker ju det. Ja, visst, verkligen. Men man sugs ju verkligen så bak i sätet. Superhäftigt. Så det är riktigt kul. Ja, det är så svårt att tänka sig att detta är en vanlig Svenssonbil. En av Sveriges mest sålda bilar. Så. Vi ska ska stå still här och köra iväg här, ska vi se. För då kan du känna hur det känns från första början sådär. Från start. Man märker ju det. Ja, verkligen. Nu är den ju kraftigt begränsad på ettans växel ändå, så att den växellådan tål ju inte så mycket, så vi har 600 Newtonmeter på de högre växlarna och det känner du direkt där. Ja. Men vad är det original då, undrar jag? Ja, som en vacker dag så lämnar den väl 350 Newtonmeter, men 600 det är ju nästan det dubbla, så att det är därför som det trycker till rätt så bra i ryggen sådär. Och det gillar vi. Och här märker man liksom att både bromsarna och chassit det hänger ju med väldigt bra till detta. Ja, verkligen. Ändå så kan man ju säga att 300 hästar eller 318 hästar, den var ju på inget sätt dåligt. Men som du känner så har det hänt en hel del. Ja, verkligen. Till och med så att varningsblinkersen den tänds automatiskt när vi kör. Det är ett tecken på att det går bra. Jaha, okej. Jag visste inte ens att den funktionen fanns. Så du känner ju här precis när det drar till så... Och det är ju inte förrän du kommer i tvåan som det... När tvåan går i då händer det grejer. Ja. Men så här, den är kraftigt begränsad på ettan då, som du märker. Och det är ju för att växellådan, den vill liksom inte ha mycket mer än 400 Newtonmeter på ettan då. Så jag testar en gång till här. Så kommer du känna när precis efter det att tvåan har gått i, då kommer momentet då. Så här känner du att den är ju betydligt mycket, där kom det ju. Och sen där. Och det är ju en enorm skillnad. Där har du en enorm skillnad på draget då. Ja. Och en original sån här, den dör ju av helt. När du kommer upp till liksom 3000 varv, då plattas det ut och sen händer det inte så mycket då. Men som du känner här så bara fortsätter ju motorn att dra. Och det är det som gör att den plötsligt blir en kul då. Ja, verkligen. Ja, roligt är det. En Volvo diesel som är kul. Ja. Så... Ja, det har man inte alltid fått. Så, men vi har ju mer än dubblat effekten också. Ja, och det 190 original och 404 nu. Så. Ja, precis. Här känner du att du behöver ju fyrhjulsdriften, annars så hade vi ju spunnit där också. Ja. Ja, men det känns som den ligger så bra på vägen och verkligen man får ner kraften i backen liksom. Det blir ju det. Så plötsligt så känns det liksom bilen hel. Väghållningen passar till bromsarna och till den här effekten då. Jag tänker att man kan få en sån Svensson-bil så här kul. Ja, precis. Du kan ha den och åka till dagis och till aktiviteter. Men samtidigt så kan du åka ifrån Porsche och sånt med den. Ja, precis. Och det gillar vi. Ja. Det kommer väl till bli ett 300
50 hästars kit, 340 någonstans där kommer det här resultera i. Alltså det här kommer vi aldrig sälja, det som är nu på 400? Nej, detta här är för att visa vad man kan göra med en Volvo-motor. Så att, och vi tyckte det är kul liksom att hålla på. Så att våra tekniker de ville säga, vad kan man göra med sån här? Och vad händer med motorn? Så att den är otroligt stark motor som är dimensionerad för enorma effektuttag. Så att inga problem överhuvudtaget. Och det är ju riktigt kul. Men hur pass tror du vi ligger nära gränsen ut för vad vi kan få ut? Så? Nej, alltså dieselmotorer är ju dimensionerade efter knackningen. Alltså själva spikningen som uppstår av självantändningen. Och den belastningen är mycket högre än vad själva effektuttaget är. Eller vridmomentsuttaget. Okej. Så, och det är det man kanske inte tänker på då. Att en dieselmotorn är ju extremt mycket kraftigare kolvar och vävstakar och allting är mycket kraftigare på en dieselmotor än på en bensinare. Så nej, där finns absolut inga problem med överbelastning eller sådär. Nej. Utan själva belastningen kommer i självantändningen och spikning och knackningarna som det är i en dieselmotor. Så, och som bonus så kan man ta ut i princip hur mycket effekt som helst. Så vi har ju fått byta en del kringdetaljer och sådär. Vissa utav dem kommer till de blir alldeles för dyra så att det blir nog inget sånt effektsteg då. Nej, så det är egentligen det som är begränsningen, att det finns ingen marknad riktigt för det, utan det är mer för att testa och se vad... Ja, vi måste ju testa. Alltså vi kan ju inte testa på kundbilar liksom, det går ju inte. Nej. Så att vi måste testa och prova och hålla på. Det måste vi göra med våra egna. Och där måste vi stretcha på alla begränsningar som bara någonsin finns. Men det blir ju lite ett bevis på då att det som säljs till kund är verkligen säkerställt att det här kommer att hålla. Liksom. Ja, precis. Men vi gör det mycket för att det är kul med. Ja, ja så är det ju. Vi kör ju allt utvecklingsarbete här i Växjö och vi har 5 tekniker som bara håller på med det här och det är klart att vi tycker det är kul att hålla på så här. Kände du det där, Henrik? Ja, jag känner det. Men genomgående så är att man blir glad av snabba bilar. Ja, men så är det ju. Verkligen, det är ju själva accelerationen som är härlig. Ja, precis. Alltså just där känns det som att man ska flyga av vägen faktiskt. Men jag får ju bara lita på dig då. Jag tycker den går bra den här. Alltså. Ja, det är sällan man har haft så kul i en Volvo, det måste jag säga. Möjligen min 240 då i så fall. Ja, precis. Det ska väl vara det. Ja, det är inget som kommer slå Volvo 240. 240 är ju en 240. Ja, det är ju bara så. Men du känner ju själv, detta är ju en... Här har vi alltså, det var en helt vanlig rondell som gick hur fint som helst. Ja, verkligen. Nej, men så tanken är att vi ska fortsätta här nu och utveckla 340-350 hästars kit. Alltså det blev en form av steg 4. Men vi tänkte vi skulle hålla oss ifrån att byta själva turbon då. Vi har sett att själva turboaggregatet är ingen direkt begränsning ens vid 318 hästar. Så att, alltså vid vårt steg, så att, steg 3. Så att det finns ytterligare. Mycket handlar om tajmingen på bränslet och spridartider då. Och det är det vi håller på att förfina hela tiden. Och vad är målet eller visionen för den interna utvecklingen, alltså den delen? Nej, tanken är ju att hur mycket effekt kan vi få ur den här utan att öppna motorn och ge oss in i den och ändra på någonting som är inuti den så att säga då. Vi öppnar ju lite då och då och kollar så att allting ser bra ut och sådär. Och kontrollmäter och så, men inte... Tanken är att inte byta vävstakar, kolvar och grejer och sådär, utan tanken är att göra någonting som
Så vi kan ta ut så mycket effekt som möjligt utan att överbelasta någonting då. Så man kan helt tryggt köra med våra trimsteg. Ja, nu är vi tillbaka på bygget här. Nu är vi tillbaka igen. Kaffe och semla kanske? Kaffe och semla, den saken är ju klar. Ja. Men då avslutar vi det här testet. Så Henrik, får du ner en semla efter detta? Jag måste nog först få upp någonting innan jag kan få ner någonting, tror jag. Ja. Nej, men vi hoppas alla har haft lika kul som vi har haft. Ja, absolut. Så, Och inte ha samma gröna färg i ansiktet. nej, precis.